Tjänare, Stefan här. I den här filmen så ska vi byta motorolja och filter. Och vi ska även byta olja i framaxeln på en traktor. Och det här det gäller ju för väldigt många olika traktorer förstås. Men vi måste ju ha någon traktor att visa det på. Och då har vi den här Valmeten utav modell 605. Och det är den som får vara patient i just den här filmen. Men som jag sa, det här är ju övergripande för de flesta traktorer. Och det här är ju en film som jag har producerat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och vad bör man då tänka på när man ska byta oljor? Ja, som ni såg så backade jag in traktorn just nu. Och det är ju för att nu har jag varit ute och kört den här så att den ska vara genomvarm. För att när oljan är varm då följer det lättare med partiklar. Man börjar byta olja med jämna intervaller och det är ju för att oljan blir ju mättad. Den tar ju upp olika partiklar. Det kan ju vara smuts, avlagringar och även det som slits. Till exempel i en framaxel så har du ett visst mekaniskt slitage. Och oljan tar ju upp det här. Och för att det här inte ska ligga kvar på botten när man tippar ur oljan så bör oljan vara i arbetstemperatur. Så därför var jag ute och åkte nu och hälsade på en granne och pratade med han som bor ganska långt bort så att det verkligen skulle vara varmt. Och nu är det ju bäst att vi sätter fart innan det här kallnar. Och det jag brukar börja med det är att jag tar ur huvudströmbrytaren eller nyckeln ur traktorn. Och så lägger man den på oljedunken. För då vet man att man fyller olja innan man startar traktorn sen. För man har ju hört åtskilliga historier där folk har blivit avbruten i arbete och så har de glömt att fylla i olja och starta motorn och ja, ni förstår ju. Och då jag själv är lite vimsig så vill jag gärna inte göra det där. Så därför nyckeln eller huvudströmbrytaren på oljedunken för att inte missa att fylla i olja. Och så akta ner så ni inte bränner er på den här heta motoroljan. Och det här har jag sagt förut och jag säger det igen. Att det är mycket trevligare att hantera ett dränerat filter. Så man inte håller på och spiller med det här sen eller det tippar och råkar rinna ut. Och sist vi gjorde det här då hade jag ett grillgaller. Men nu är det mitt i sommaren och jag var faktiskt och hämtade där häromdagen för att vi skulle grilla. Och det jag hittade nu var en gammal brödback ifrån ett bageri. Fungerar lika bra. Och då har man ett tomt filter sen som är som sagt mycket trevligare att hantera. Och nu har olja runnit ur. Så nu sätter vi tillbaks bottenpluggen och fyller i olja. Och glöm då inte att montera en ny kopparbricka så att pluggen blir tät. Och med pluggen på plats så är det ju dags att montera det nya oljefiltret. Och för att man ska få dit filtret korrekt och för att det ska täta ordentligt så bör man stryka på en tunn oljefilm på gummitätningen. Och ett sånt här filter är ju då tomt förstås när man köper det. Det är alltså ingen olja i. Och därför rekommenderas ju att man fyller upp filterna innan man sätter dit dem. Så att man får oljetryck så fort som möjligt.
Men på de här traktorerna sitter ju filtret upp och ner. Ja, då måste man ju vara riktigt snabb om man ska hinna få dit det innan olja rinner ut. Ja, hur gör man då egentligen? Ja, det jag brukar rekommendera, det är att man kör med stoppvajern ute. Man drar ut vajern, kör runt motorn till dess att man har oljetryck. Sen trycker man in stoppvajern och startar motorn. Så är det klart. Och dra nu inte åt filterna för hårt. För då kan det vara riktigt besvärligt att få löst dem. Man ska ju förstås inte dra åt dem för lite heller, utan enligt anvisningarna som står på filtret. Alternativt i verkstadshandboken. Och glöm nu inte att ta nyckeln ifrån dunken, så den inte riskerar att hamna nere i oljemåttet. Och hur mycket olja ska man fylla i traktorn då? Ja, många gånger så finns det på Olsson Parts hemsida vilken typ av olja man ska ha i motorn och vilken volym. Och finns inte det, eller att man känner sig osäker, så finns det en mycket trevlig kundtjänst dit man kan ringa och fråga. För här vill man inte göra fel. Så där, det var 9 liter. Vilket är rekommenderat för den här traktormodellen. Nu är det dags för provstart. Och då gör vi det där som jag sa, vi håller stoppen ute. Ut med stoppvajern och... Ja, just det. Ja, huvudströmmen. Nu ska vi se. Och där kom oljetrycket. Nu får motorn stå. Så motorolja får sjunka ner, så ska vi kontrollmäta nivån efter att vi är färdiga med framaxeln. Och den börjar vi med på en gång. Att ta bort framhjulen, det är ingen absolut nödvändighet. Men det är mycket enklare att jobba då. Och man undviker spill. När man ska tappa ur navreduktionerna annars, så kan man ju använda sig av en gammal hängränna, ett vinkeljärn eller något annat, så att man får ut det i ett tråg. Men tar man bort hjulen så rinner det ju rätt ner och då är det lättare. Och man börjar nu titta noga. Hur ser oljan ut? Är det partiklar i den? Är den silverfärgad? Då kanske det är mycket spån i axeln. Dags att göra en åtgärd. Men ser den bra ut som i det här fallet, ja, då känns det okej att bara fylla på ny. Så nu ska vi ta navreduktionerna, så hoppas vi att det ser lika bra ut där. Ja,
det ser mycket bra ut även på den här sidan. Vilket förstås är glädjande. Och under tiden som de sista dropparna rinner ut ur navreduktionerna så ska vi börja fylla i ny olja i differentialen. Och hur vet man då vilken typ av olja man ska ha och hur mycket man ska fylla på? Ja, om det inte står i litteraturen som hör till traktorn så kan man många gånger hitta det här på Olsson Parts hemsida. Och det är ju så här att vissa framaxlar har ju en typ av olja i navreduktionerna och en annan olja i axelkroppen. Det kan ju även sitta oljefilter på framaxeln. Och de här grejerna kan du få reda på hemsidan. Och du kan ju även förstås beställa där. Och vad gäller den här traktorn så har den samma olja i hela framaxeln. Och det är ju då en gammal traditionell 80-90. En EP-förstärkt så kallad hypoidolja. Så ikväll kommer inte jag lukta så gott om händerna. Det är ju ett som är säkert. Och vad gäller volymen så är det 4 liter i axelkroppen och 1 liter i vardera navreduktion. Och jag vill passa på att hälsa Billy välkommen. Han brukar vara med och jobba han också, förstår ni. Ja, och när vi ska fylla axelkroppen då tänkte jag mig använda mig av den här. En gammal fin pump. För här har vi då en nivåplugg. Och då är det bara att fylla till underkant på nivåpluggen. Och sen är det färdigt. Och vad gäller navreduktionerna så tar jag en 1 liters flaska. Man behöver inte krångla till det mer än så. Så jag tycker att vi sätter fart på en gång. Nu är det precis i underkant på nivåpluggshålet. Så nu sätter vi tillbaka den pluggen och sedan fyller vi navreduktionerna. Och om det går svårt att snurra naven så kan det vara att fyrhjulsdriften ligger i. Och då får man lägga ur den. Nu är det påfyllt och klart. Och det är påfyllt med rätt volym. Man kan säga så här att man får bristningar om man fyller på fel volym. Fyller man på för lite olja då får man en bristande smörjning. Det smörjer för dåligt. Och fyller man på för mycket olja då får man tätningar som brister och det börjar läker. Och inget av det där vill man ju vara med om. Nej, så rätt typ av olja och rätt volym. Och när man ändå har hjulen lös, om man väljer att skruva lös dem, så kan man ju passa på att känna på styrleder. Ja, lite glapp men helt okej. Och så kan man ju känna på andra hållet då. Alltså vridhuslagringen. Och ja, det där är inte bra. Är det en glapp här, då gör det att det äter ju däck och till slut börjar det äta på gods och andra saker. Ja, det här, det tittar vi på i en annan film. Det vi ska göra nu, det är att vi ska kontrollera oljenivån i motorn. Ja, det ser mycket bra ut. Alldeles rätt mängd. Och det här har ju gått väldigt bra. Och det som återstår att göra nu, det är ju att skruva tillbaks framhjulen och sätta dit plåten här. Och sen är det bara dundra och köra. Och jag önskar ju er stort lycka till med oljebyten i såväl framaxlar som motorer och andra saker
på er traktor. Och tack för att ni tittar på den här filmen. Vi ses i en annan film. Hej med er!